Jag vet inte om det är ett partytrick, för jag vet inte egentligen hur bra jag är på det. Men jag gillar att köra svenska dialekter. Han är ganska bra på det. Kan vi få höra lite nu? Ja, jag vet inte om jag vågar alltså. Jag vet inte. Kanske någonting? Lite senare under kvällen. Nej, jag kommer tillbaka då. Okej, favoritårstid? Sommar. Vår. Sämsta egenskap? Övertänker. Ja, övertänkande. Ja. Omars förmåga att sprida glädje. Alltså fan. Ingenting. Nej men jag tänkte säga något i den stilen också. Typ Edvins energi typ.